vid palmsöndagen. Temat för palmsöndagen är vägen till korset. I evangelietexten rider Jesus in i Jerusalem på en åsna medan folket jublar och man strör kvistar på marken framför honom. Nu inleds fastans sista tid som kallas stilla veckan. Nu ska ni få höra texten som är hämtad ur Markus evangeliet. När de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania vid Olivberget skickade Jesus iväg två av sina lärjungar och sade till dem: Gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ungåsna som står bunden där. En som ännu ingen har suttit på. Ta den och led den hit. Om någon frågar er vad ni gör så svara: Herren behöver den och han ska strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg en ungåsna stå bunden ute på gatan vid en port och de tog den. Det var några som stod där och de frågade: Hallå, vad gör ni? Tar ni åsnan? De svarade som Jesus hade sagt och då lät man dem gå. De ledde åsnan till Jesus. De lade sina mantlar på den. Och han satte sig upp på den. Man bredde ut mantlar på vägen. Och några strödde löv som man hade tagit från träden som stod runt om. Och det som gick före och det som följde efter ropade: Hosianna, välsignade han som kom i Herrens namn. Välsignat vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden! Så kom Jesus in i Jerusalem och han gick till templet. Och när han hade sett allt vände han tillbaka till Betania med de 12 eftersom det redan var sent. Vi ber med ord av Kerstin Anér. Herre, hjälp oss att följa dig över mantlar och palmer, i fattigdom och överflöd, genom politisk och mänsklig förvirring, osäkra på allt utom på dig. Du ensam vet vart vi kommer. Du ensam är värd att följa överallt. Själva når vi aldrig fram till hela sanningen eller hela rättfärdigheten eller hela kärleken. Men ge oss viljan att här och nu strida för deras seger och söka oss fram mot en fullkomlighet som bara finns hos dig. Amen. Clara Schumann, född 1819, var gift med Robert Schumann. Hon var en av sin tids mest framstående pianister som spelade utmärkt verk av Bach, Mozart, Beethoven, Chopin, men var mest berömd för tolkningar av makens tonstycken. Hennes kompositioner är i samma klass som makens, om inte bättre. Preludiet som jag ska framföra är en orgeltranskription av ett pianostycke.